När jag stoppade i sista inspelningen så hade jag gjort några av de här beräkna integraluppgifterna. Nu tänkte jag att jag tittar lite mer på diff-ekvationerna. Och jag tänkte att jag tittar på uppgift 9. Och den ser ut på följande sätt. Jag har... Ska vi se. Här. Jag har den här karaktäristiska... Jag har diff-ekvationen y bis plus 8y prim plus 17y är 0. Sen vet jag att funktionen ska uppfylla att y av 0 är 0 och y prim av 0 är 1. Först tar jag fram karaktäristiska ekvationen. Och då så kommer jag att få två stycken icke-reella rötter. Och då använder jag formelsamlingen för att få reda då på den allmänna lösningen. Och den allmänna lösningen den blir e upphöjt till realdelen som är minus 4 gånger x gånger en konstant c1 gånger cos x plus en konstant c2 sin x. Och imaginärdelen är ju 1 så det är det som står framför x här. Om jag ska sätta in 0 då ska jag få ut 0. Och då kan jag bestämma konstanten c1 till 1. Och c2 får jag då om jag deriverar. Och nu så är det bra att sätta in C1 som 0 för då får jag bort cos, den här cos-termen och jag får bara en sin-term kvar här. E upp till minus 4x gånger C2 sin x. Deriverar jag den och då måste jag derivera den som en produkt. Så först deriverar jag den här. Då blir det minus 4e upp till minus 4x gånger C2 sin x. Då är den här oderiverad. Nästa steg så låter jag den här vara oderiverad. Och deriverar sin x vilket blir cos x. Sen sätter jag in villkoret att x är 0, då ska jag få ut 1. Så då får jag att c gånger e upphöjt till 0, alltså c gånger 1 gånger cos 0 och det är ju 1. Så att c1 blir alltså 1 och då får jag ut den allmänna lösningen. Eller förlåt, då får jag ut lösningen som uppfyller de här två villkoren. Mm. Sen ska jag titta på nästa. Då så har jag den här diff-ekvationen och sen så har jag en tar jag fram, när man har en inhomogen som den här, för att inhomogen den är högerledet inte noll, då ska jag alltid först titta på den homogena ekvationen. Så jag ska först ta fram karaktäristiska ekvationen för den homogena ekvationen, alltså som har ett högerled som är lika med noll. Och då när jag gör det, då ser jag att jag kommer att få en dubbelrot. Så jag kommer alltså få en, jag kommer få minus 2 som dubbelrot. Och då tittar jag min formelsamling och ser då att när jag har minus 2 som dubbelrot, då kommer lösningen bli C1 gånger X plus C2 gånger E upp till minus 2X. Det blir den allmänna lösningen. Sen så visste jag då att jag hade en partikulärlösning. Och då är det så här att min partikulärlösning, den var då det ska vara på samma form som mitt högerled. Och mitt högerled det är 2x plus 1. Så att partikulärlösningen ansätter jag som ax plus b helt enkelt. Men den ska uppfylla den här ekvationen här. Då måste jag ta fram andra derivatan och sen första derivatan. Och gör jag det, då kommer jag få 4a. Alltså, för jag hade 4 här, 4 gånger y-prim. Y-prim var a. Då får jag 4a plus 4 gånger y. Och mitt y var ju själva funktionen, den var ax plus b. Då utvecklar jag det här och då får jag att 4a plus 4b är min konstant, mina konstanttermer på vänsterledet. I högerledet har jag 1. Så då vet jag att 4a plus 4b måste vara 1. Men x-termerna på båda sidor om likhetstecknen måste vara lika. Så 4a här måste vara lika med 2. För jag har 4a gånger x måste vara lika med 2 gånger x. Och då får jag att a är en halv. Och då kan jag bestämma b också. Nu har jag fått fram partikulärlösningen. Och här tror jag det blir något fel i kopieringen. För jag har inte skrivit upp den.
Jag har inte fått den allmänna lösningen här, så jag tror att jag har missat den. Jag har skannat in det här och kopierat det här. Så att jag går över till dokumentkameran och sen tittar vi på det här. Då har vi så mycket som, ska vi se nu här. Då så har vi, ser den här allmänna lösningen ut så här. C1x plus C2 e upphöjt till minus 2x. Sen vår partikulär lösning. Den hade vi just bestämt och den var en halv x minus en fjärdedel. Och då ska vi, hade vi två villkor på den här. Och det ena villkoret, det var att y av 0 var 2 och sen var y prim av 0 lika med 1. Och då sätter vi in det första villkoret då. Där har vi dokumentkameran. Då står det så här att vi har, ska se om vi får, jag tyckte det var lite suddigt det här faktiskt. Zooma in kanske. Ja, det är kanske det som gör att det är lite så. Då vet vi att y av 0 är 2. Då sätter vi in det här då. Vi sätter in x som 0 i den här funktionen. Så y av 0, då får vi c1 gånger 0 plus c2 e upphöjt till minus 2 gånger 0 plus en halv gånger 0 minus en fjärdedel. Då får vi att c2 minus en fjärdedel ska vara lika med 2. Då är alltså c2 2 plus en fjärdedel. Och då kommer vi alltså få att det här blir 9 fjärdedelar. Sen så skulle vi, nu vet vi C2. Då kan vi sätta in den här då. Det är 9 fjärdedelar. Så vår funktion y, den är nu C1x plus C2 9 fjärdedelar e uppe till minus 2x plus en halv x minus en fjärdedel. Nu deriverar vi den här. Och nu så måste vi derivera den här som en produkt. Först tar vi derivaten av den här. Då får vi C1 e upphöjt till minus 2x. Sen så tar vi C1 gånger e upphöjt till 2x. Då har vi tagit derivaten av den här. Sen tar vi den här oderiverad och sen deriverar vi e upphöjt till minus 2x. Då får vi gånger minus 2 e upphöjt till minus 2x. Sen deriverar vi den här. Då får vi bara en halv. Sen ska vi sätta in 0 och då ska vi få ut 1. Då kommer vi att få C1 för att e upphöjt till 0 är 1. Här får vi minus 2. E upphöjt till 0 är fortfarande 1. Minus 2 gånger 9 fjärdedelar. Så. Och det här skulle då vara 1. Då har vi C1 plus 9 halva är lika med 1. Och då får vi att C1 blir 1 minus 9 halva. Och då får vi att C1 blir minus 7 halva där. Så nu har vi bestämt båda konstanterna här då. Så att vår lösning här, den kommer då att bli att vi har y är lika med minus 7 halv, minus 7 halva. Se här nu, så skrev jag kanske lite tokigt. 2 halva minus 7 minus 9 halva. Det är 7 halva. Minus 7 halva x. Och sen hade vi C2 som vi hade fått fram till 9 fjärdedelar. 9 fjärdedelar. Och sen hade vi
e upphöjt till minus 2x och sen plus en halv x minus en fjärdedel. Sen kan man kolla då att den här uppfyller villkoret då. Att vi, det första villkoret det var ju att y av 0 är lika med 2. Sätter vi in 0 här så kommer vi att få 2. Sen kan man kolla det andra villkoret också, men det blir lite besvärligare att derivera. Och nu har inte jag kontrollräknat det här väldigt noga, så jag får säga att det är reservation för fel räkningar. Men principen stämmer i alla fall. Vi ska göra så här att vi tittar på då har vi tittat på 10:an. Sen på 11:an, då ser det ut på följande sätt. Att på 11:an så har vi vi har diffekvationen y bis plus a y prim plus b y lika med 0. Och den har en lösning som är 0,5 gånger e upp till minus x plus 0,5 e upp till 3x. Och vi ska bestämma konstanterna a och b samt ange begynnelsevillkor för x lika med 0. Ja, då tittar vi på, om vi tittar på de här. Det här är ju då en, när vi, för att få den här lösningen, då har vi två reella rötter. Så den ena roten är minus 1, den andra är 3. Det får vi utav koefficient här i exponentialfunktionen. Det som står framför x, det är det som då är rötterna till den karaktäristiska ekvationen. Den ena roten är minus 1, den andra är 3. Och då vet vi ju rötterna och då så kan vi ju ta fram den karaktäristiska ekvationen. Eftersom om minus 1 är en rot så är r plus 1 en faktor. Om 3 är en rot då är r minus 3 en faktor. Och sen utvecklar vi. Man kan också använda den här andra regeln som säger om att minus 1 gånger 3 det blir q-termen, alltså minus 3. Och 3 plus minus 1, alltså 2, det blir p med ombytt tecken. Så minus 1 plus 3, ja det är ju 2. Och då byter man tecken får man minus 2. Och då vet vi a och b och då är det bara att vi sätter in det i den här ekvationen. Och då har vi fått fram då konstanterna a och b. Sen ska vi ange begynnelsevillkoret. Ja, nu vet vi ju redan a och b här nu. Begynnelsevillkoret, ja då är det bara att sätta in x som 0. Så får vi fram begynnelsevillkoret. Och det säger ju då att y av 0 är lika med 1. Sen får man titta på y prim också för att få det andra begynnelsevillkoret. För det stod att vi skulle samt ange begynnelsevillkor för x lika med 0. Och då kan man då även titta på derivatan. Och det har också blivit lite fel i kopieringen. Så att begynnelsevillkor är ju när x är 0. Och ska man ha, eftersom det här är en andra ordningens diff-ekvation, så måste man ha begynnelsevillkor för två stycken eftersom vi har två konstanter. Så då ska man alltså sätta först in x av 0 i själva funktionen. Vi hade våran funktion, våran lösning till diff-ekvationen såg ju ut på det här sättet. Att vi hade 0,5 i upp till minus x plus 0,5 i upp till 3x. Sätter vi in 0 här istället för x. Ja, då kommer vi att få 0,5 i upp till minus 0 plus 0,5 i upp till 3 gånger 0. Då blir det 1. Så det ena begynnelsevillkoret är att y av 0 är 1. Det andra, då tittar vi på derivatan. Skulle det här ha varit en provuppgift så skulle jag skriva det här lite tydligare. Vi tittar på derivatan till den här. Då deriverar vi, då kommer minus 1 att falla ner. Så vi får minus 0,5 i upp till minus x plus 1,5 i upp till 3x. Sen sätter vi in 0. För det begynnelsevillkoret 0,5 i upp till minus 0 plus 1,5 i upp till 3 gånger 0. Och då får vi minus 0,5 plus 1,5. Och det är också 1. Så derivatan i den här punkten den är också 1.
Så begynnelsen vid k-ret är att y av 0 är lika med y prim om 0 är lika med 1. Begynnelsen vid k, det är ju alltid när x är lika med 0. Då ska vi se. Sen på resten av de här uppgifterna tänkte jag inte gå igenom i detalj, utan här har ni lösningarna. Den här till exempel, då tar man först fram, då sitter man på den homogena lösningen. Y bis plus 36y är lika med 8 cos 2x. Då tittar man först på y bis plus 36y är lika med 0 på den homogena lösningen. Ta fram den karaktäristiska ekvationen. Sen så löser vi den. Då får vi rötterna 6i och minus 6i. Då vet vi att realdelen är 0. Och då kommer vi få att e uppe till 0, den försvinner. Så vi får bara c1 cos 6x plus c2 sin 6x. För det är imaginärdelen som vi sätter in på cos. Sen hade vi, vi har en, den här är inhomogen. Vi har ett högerled. Och det vi gör då, det är att vi ansätter partikulärlösningen. Nu har jag både skrivit med sin och cos, men i det här fallet så behöver man egentligen bara ansätta cos, eftersom vi har andra derivatan och funktionen själv. Då kommer sin alltid att försvinna. Vill man vara på säkra sidan ska man ansätta det här då, men det hade räckt med att ansätta cos. För att har vi andra derivatan och funktionen själv, då kommer sin att försvinna. Så man ansätter, gör en ansättning, sätter in den i själva ekvationen och identifierar på samma sätt som förut. Sen visste vi ett villkor, hade vi här då. Och det man gör då, det är ju helt enkelt att sätta in x som 0 och det var lika med 0 och bestämma konstanterna. Och lika då när det gäller derivatan. Ska vi se då. Just det, för vilket värde på konstanten k är det en lösning till differentialekvationen? Ja, då ska man helt enkelt kolla på den här. E upphöjt till kx kvadrat. Vad behöver vi? Jo, vi behöver andra derivatan. Vi behöver första derivatan. Då deriverar vi den då först en gång. Då får vi k, derivatan av den här. Det blir ju 2kx som faller ner gånger e upp till kx i kvadrat. Sen så har vi då, när vi ska derivera nästa steg så måste vi derivera det här som en produkt. När vi har fått alla de här sakerna så sätter vi in dem i själva diff-ekvationen nummer 1 som vi har här då. Och sen så bryter vi ut e upp till kx i kvadrat, för det kan aldrig vara noll. Och sen kollar vi här då, vad får vi kvar då? Jo, vi får kvar den här ekvationen. X i kvadrat gånger k kvadrat minus 2k plus k minus 1 är lika med 0. Och det ska alltid vara 0. Och om vi kollar på den första, den är 0 när k är en halv. Kollar vi på den andra, ja, den är 0 när k är en halv eller när k är lika med 0. Det som vi måste säga här då, det är ju det att om k skulle vara lika med 0, då skulle vi få minus 1 här. Och så k lika med 0 blir ingen lösning, utan k måste vara en halv. För k lika med 0, då skulle det ge att minus 1 är 0 och det stämmer inte. Så det är den här då som är den enda lösningen. Då ska vi se. Sen har vi sista, det är helt enkelt en uppgift som man ska använda implicit derivering. Och där så ska man då bestämma ekvationen för tangenten i punkten minus 1, 2.